Lektion 1. Framgångsrika metoder. Hans metoder var framgångsrika för att öka upplagan för tidningen. Ja, det är intressant hur innovativa tekniker kan förändra en publikations räckvidd. Många imiterades i stor utsträckning av andra publikationer efteråt. Det visar effekten av hans strategier i branschen. Exakt. Det är viktigt att ligga steget före inom media. Jag undrar vilka specifika tekniker han använde för att engagera läsarna. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om hans inställning till innehållsskapande. Jag också. Det kan ge oss insikter för våra egna projekt. Låt oss undersöka mer om hans metoder och hur de utvecklades. Lektion 2. Eventplanering. Jag vill att allt ska vara perfekt för evenemanget. Det är jättebra. Vilka förändringar har du gjort hittills? Jag har uppdaterat inredningen och ordnat om sittplatserna för bättre flit. De förändringarna låter lovande. Det kommer att skapa en mer inbjudande atmosfär. Jag hoppas det. Jag vill verkligen att alla ska känna sig bekväma. Absolut. Komfort är nyckeln till att njuta av alla sammankomster. Jag har också planerat några roliga aktiviteter för att underhålla alla. Det är en fantastisk idé. Engagerande aktiviteter kan verkligen lyfta upplevelsen. Jag är spänd på att se hur allt hänger ihop. Lektion 3. Klädshoppning. Låt oss kolla upp det. Har de några klänningar i min favoritstil? Det är en bra fråga. Jag hoppas att de gör det. Jag vet att du älskar den looken. Ja, jag är alltid på jakt efter något unikt och snyggt. Jag slår vad om att vi hittar något perfekt för dig. Jag är spänd på att se vilka alternativ de har i beredskap. Låt oss be en säljare om hjälp om vi inte hittar det vi letar efter. Bra idé. Det är alltid trevligt att få rekommendationer. Absolut. De vet vanligtvis de bästa bitarna som finns. Jag kan inte vänta med att prova några klänningar. Lektion 4. Rum med utsikt. Okej, jag ska visa dig ett rum med utsikt på 9:e våningen. Det låter underbart. Jag älskar rum med fantastisk utsikt. Ja, landskapet där uppe är fantastiskt. Särskilt vid solnedgången. Jag kan bara föreställa mig hur vackert det måste vara. Låt oss gå dit och ta en titt. Jag är exalterad. En fin utsikt kan verkligen förbättra din vistelse. Absolut. Det är skönt att ha en avkopplande plats att njuta av. Dessutom är det bra att ta bilder för att minnas resan. Ja. Låt oss fånga några fantastiska minnen tillsammans. Lektion 5. Gradvis intensitet. På morgonen bör vi gradvis öka intensiteten på vårt träningspass. Det är ett bra förslag. Det hjälper till att förebygga skador och förbereder våra kroppar. Exakt. Att börja långsamt gör att vi kan bygga upp uthållighet effektivt. Jag uppskattar det tillvägagångssättet. Det gör träningen roligare. Ja, det handlar om att hitta rätt balans mellan utmaning och komfort. Jag ser fram emot att successivt tänja på våra gränser.
Låt oss hålla reda på våra framsteg för att motivera varandra. Bra idé. Att se förbättringar kommer att hålla oss inspirerade. Här är en framgångsrik och hälsosam träningsrutin. Lektion 6. Utforska på dina egna villkor. Har du någonsin tänkt på hur fantastiskt det är att utforska världen på dina egna villkor? Absolut. Det är något befriande med att resa självständigt. Ja. Du får välja dina resmål och hur länge du ska stanna. Exakt. Det möjliggör spontana äventyr och unika upplevelser. Dessutom kan du skräddarsy din resa efter dina intressen utan att kompromissa. Jag älskar den flexibiliteten. Det gör att varje resa känns mer personlig och speciell. Definitivt. Jag kan inte vänta på mitt nästa soloäventyr för att upptäcka nya platser. Jag också. Jag tycker att det är ett bra sätt att lära sig och växa. Låt oss dela tips om att resa ensam när vi kan. Lektion 7. Sevärdheter i närheten. Det låter intressant. Är det gångavstånd härifrån? Ja, det är det. Det är bara en kort promenad bort, vilket är perfekt. Stor. Jag älskar att utforska platser i närheten. Jag också. Att gå gör att du kan se så mycket mer än att köra bil. Exakt. Dessutom kan vi njuta av landskapet längs vägen. Ja. Jag hittar alltid små gömda pärlor när jag går. Låt oss göra en plan för att kolla upp det efter lunch. Låter bra. Jag ser fram emot det. Låt oss ta oss tid och verkligen njuta av atmosfären. Lektion 8. Kontraktsdetaljer. Jag noterade att kontraktet specifikt saknar detaljer om uppsägningstiden som krävs för uppsägning. Ja, det är en avgörande punkt som vi måste klargöra. Det är viktigt att veta vad som förväntas på båda sidor. Absolut. Tydlig kommunikation kan hjälpa till att undvika missförstånd senare. Ska vi kontakta företaget för mer information? Ja, jag tror att det vore klokt att få allt skriftligt. Låt oss skriva ett e-postmeddelande för att lösa våra problem. Bra idé. Det är bättre att vara proaktiv med dessa saker. Jag vill säkerställa att vi båda är skyddade i det här avtalet. Lektion 9. Museumsrekommendationer. Vilket museum skulle du rekommendera att vi besöker när vi är här? Vetenskapsmuseet har så många interaktiva utställningar. Det är fantastiskt. Det låter som väldigt roligt. Jag älskar praktiska upplevelser. Ja. Du kan lära dig så mycket samtidigt som du har det bra. Jag är definitivt intresserad av att kolla upp det. Låt oss göra en plan för att åka dit i helgen. Bra idé. Jag kan inte vänta med att utforska alla utställningar. Jag också. Det kommer att vara ett perfekt sätt att tillbringa dagen. Låt oss se om de har några speciella evenemang som händer när vi besöker. Lektion 10. Tropiskt paradis. Det var otroligt. Stränderna var fantastiska och människorna var så vänliga. Det låter fantastiskt. Jag älskar platser som har en välkomnande atmosfär.
Ja. Lokalbefolkningen gjorde upplevelsen ännu roligare. Jag kan tänka mig. En vänlig atmosfär gör stor skillnad när du reser. Landskapet var hisnande, med kristallklart vatten och mjuk sand. UAU. Det låter som en perfekt tillflyktsort. Jag rekommenderar starkt att besöka. Du skulle älska det där. Jag kommer definitivt att lägga till den på min reselista. Låt oss planera en resa tillsammans någon gång. Lektion 11. Försäljningsmål. Vad tycker du om våra försäljningsmål för detta kvartal? De verkar möjliga, men vi behöver nya strategier för att nå dem. Jag håller med. Innovation kan verkligen hjälpa oss att sticka ut. Definitivt. Låt oss brainstorma några kreativa idéer för att öka vår försäljning. Ja. Ett nytt perspektiv kan leda till spännande möjligheter. Jag tycker att vi också bör överväga kundfeedback för förbättringar. Det är en bra poäng. Att förstå våra kunder är nyckeln till framgång. Låt oss arrangera ett möte för att diskutera våra strategier i detalj. Låter bra. Jag är sugen på att höra allas tankar. Lektion 12. Mount Everest. Visste du att delstaten Iowa reviderade Mount Everests höjd 1999? Verkligen. Det visste jag inte. Vad var det nya måttet? De uppdaterade den från 29 028 fot till 29 029 fot. Det är fascinerande. Det är otroligt hur mätningar kan förändras över tid. Ja, det visar hur viktig korrekt data är i geografi. Jag undrar vad som föranledde revideringen. De använde mer avancerad teknik för att mäta det mer exakt. Det är imponerande. Det är viktigt att ha den mest korrekta informationen. Absolut. Kunskapen om sådana ikoniska landmärken utvecklas hela tiden. Lektion 13. Förbättra uthållighet. Det är en underbar idé. Det kommer att bidra till att förbättra din övergripande uthållighet. Ja, jag tror att det är viktigt för att upprätthålla en god hälsa. Konsekvent träning kan leda till betydande förbättringar över tid. Exakt. Gradvisa framsteg är nyckeln till att bygga uthållighet. Vilka specifika övningar planerar du att införliva? Jag funderar på att lägga till intervallträning till min rutin. Det låter effektivt. Det är ett bra sätt att utmana sig själv. Ja, och det håller träningen intressant och engagerande. Låt oss stötta varandra i våra träningsmål. Lektion 14. Veckorutin. Jag siktar på 3 gånger i veckan för mina träningspass. Det är imponerande. Konsekvens är verkligen viktigt för framsteg. Ja. Jag tycker att ett regelbundet schema hjälper mig att hålla mig ansvarig. Jag håller med. Det är lättare att hålla sig engagerad när du har en rutin. Jag tränar vanligtvis ungefär 1 timme varje pass. Det är en rejäl tid. Det möjliggör en bra mix av övningar. Exakt. Jag försöker få med både konditionsträning och styrketräning. Det är ett bra tillvägagångssätt för övergripande kondition.
Låt oss planera våra sessioner tillsammans för att hålla varandra motiverade. Lektion 15. Pizzakväll. Låt oss köpa ingredienser till hemmagjord pizza. Låter bra. Vad ska vi ha för pålägg? Jag tycker att vi ska gå med klassisk pepperoni och lite grönsaker. Ja, det låter jättegott. Jag älskar en bra blandning av smaker. Vi borde också få lite färsk mozzarellaost till toppingen. Absolut. Färsk ost gör hela skillnaden i smak. Låt oss inte glömma såsen. Det är basen för en god pizza. Naturligtvis. En fin tomatsås kommer att binda ihop allt. Jag ser fram emot vår pizzakväll. Lektion 16. Vårda minnen. Det är ett bra förslag. Jag behöver inga fysiska föremål för att hålla fast vid minnen. Jag håller helt med. Minnen kan vara så mycket mer meningsfulla än saker. Exakt. Erfarenheter och stunder som delas känns mer värdefulla. Ja. De formar vilka vi är och hur vi förhåller oss till världen. Jag älskar hur att resa skapar bestående minnen utan att behöva souvenirer. Absolut. Allt handlar om berättelserna vi samlar på oss längs vägen. Låt oss fokusera på att skapa unika upplevelser istället för att samla på saker. Det låter perfekt. Låt oss göra en lista över aktiviteter vi vill njuta av. Jag kan inte vänta med att se vart våra äventyr tar oss. Lektion 17. Världsmästerskap. Visste du att ett av de första regelbundet arrangerade världsmästerskapen var i vår sport? Verkligen. Det är fascinerande. Vilken sport var det? Det var i rodd, och en tävlande vid namn Hanlon var en vanlig vinnare. Det är imponerande. Det måste ha varit ett ganska prestigefyllt evenemang. Absolut. Att vinna på den nivån kräver enormt engagemang och skicklighet. Jag kan bara föreställa mig pressen att prestera bra i sådana tävlingar. Ja, men det är också en känsla av stolthet att representera ditt land. Definitivt. Det är inspirerande att lära sig om vår sporthistoria. Låt oss se om det finns några dokumentärer om dessa tidiga mästerskap. Lektion 18. Tågförseningar. Tåget kommer snart, men de sa att det kommer att vara minst en timme försenat. Jag känner mig besviken. Jag såg verkligen fram emot att åka i tid. Jag förstår. Förseningar kan vara så frustrerande, särskilt när du är sugen på att resa. Exakt. Det kastar bort våra planer för resten av dagen. Kanske kan vi använda denna extra tid till att ta ett mellanmål eller en drink. Det låter som en bra idé. Det kan hjälpa till att göra väntan roligare. Dessutom kan vi chatta och få ut det mesta av vår tid här. Sann. Jag spenderar hellre tiden produktivt än att bara sitta runt. Låt oss hålla humöret uppe och göra det bästa av situationen. Lektion 19. Förberedelser inför semestern. Det mesta av vår resa är överens om nu. Det är fantastiska nyheter. Behöver vi ta med något specifikt? Jag tycker att vi ska packa lite snacks till resan.
Bra idé. Att ha snacks till hands kommer att hålla oss energiska. Låt oss inte heller glömma vår simutrustning. Stranden kallar. Rätt. Jag kan inte vänta med att koppla av i vattnet och njuta av solen. Det kommer att bli ett så uppfriskande avbrott från våra rutiner. Definitivt. Jag är så exalterad över det här äventyret tillsammans. Låt oss göra en checklista för att säkerställa att vi inte glömmer någonting. Lektion 20. Alkoholmedvetenhet. Å ena sidan kan alkohol avnjutas med måtta, men det har också sina baksidor. Ja, det är viktigt att uppskatta det på ett ansvarsfullt sätt. Alkohol är en drog som kan missbrukas, vilket leder till olika hälsoproblem. Exakt. Det är viktigt att vara medveten om de potentiella konsekvenserna. Utbildning om ansvarsfullt drickande kan hjälpa till att förebygga missbruk. Jag håller helt med. Öppna diskussioner om det är viktigt. Låt oss främja hälsosamma vanor bland våra vänner och familj. Ja. Att uppmuntra måttlighet kan främja en säkrare miljö. Tillsammans kan vi göra skillnad i hur människor ser på alkohol. Lektion 21. Att övervinna utmaningar. Det var utmanande i början, men hur gick det för dig? Det var lite svårt i början, men jag lärde mig så mycket genom processen. Det är fantastiskt att höra. Att övervinna utmaningar hjälper oss att växa. Exakt. Varje hinder lär oss värdefulla lärdomar. Jag beundrar din uthållighet. Det visar sann karaktärsstyrka. Tack. Jag tror att varje bakslag är en möjlighet till tillväxt. Låt oss fira framstegen vi har gjort, hur små som helst. Absolut. Att erkänna våra prestationer är viktigt. Jag är stolt över oss båda för att vi tagit oss igenom tuffa tider. Lektion 22. Bekväma sovarrangemang. Jag märkte att du nämnde att du behöver en bekvämare säng. Ja, jag har haft svårt att sova på sistone. Noterat. Jag kommer att ordna så att du byter till ett bekvämare rum. Tack. En god natts sömn gör så stor skillnad. Absolut. Det är viktigt för vår hälsa och vårt välmående. Jag uppskattar din hjälp med att göra denna justering. Naturligtvis. Låt oss se till att du har allt du behöver för en avkopplande vistelse. Det låter perfekt. Jag ser fram emot en god natts sömn. Du förtjänar det. Vila är avgörande, särskilt efter en lång dag. Lektion 23. Utforska kulturell rikedom. Jag är exalterad över den livliga kulturen och den utsökta maten där. Rätt. Låt mig kolla flygschemat så att vi kan planera vår resa. Bra idé. Jag vill få ut det mesta av vår tid på att utforska. Ja, att uppleva det lokala köket är alltid en höjdpunkt på mina resor. Jag kan inte vänta med att prova alla traditionella rätter. Jag också. Varje måltid berättar en historia om kulturen. Låt oss göra en lista över platser vi vill besöka när vi är där. Absolut. Ju mer vi planerar, desto rikare blir vår erfarenhet.
Jag ser fram emot att fånga alla minnen vi kommer att skapa. Lektion 24. Att övervinna rädslor. Jag var upprymd, men jag var också rädd när vi närmade oss åkturen. Jag förstår. Det är normalt att känna sig lite rädd innan man provar något nytt. Jag höll min mammas hand när vi gick till entrén. Det är en tröstande gest. Det hjälper att ha någon stödjande vid din sida. Exakt. Hennes uppmuntran fick mig att känna mig modigare. Det är bra att du fick det stödet. Det kan göra hela skillnaden. När vi väl kom på resan försvann alla mina rädslor. Det är fantastiskt. Att möta rädslor kan leda till sådana givande upplevelser. Jag är glad att jag tog steget. Det visade sig vara så kul. Lektion 25. Karriärval. Oavsett om du vill vara fabriksarbetare eller fiskare, det finns så många alternativ. Ja. Man kan till exempel göra kläder eller bygga broar. Exakt. Varje karriärväg erbjuder unika utmaningar och belöningar. Det är viktigt att välja något man brinner för. Håller med. Att hitta tillfredsställelse i arbetet kan leda till ett lyckligare liv. Dessutom är det spännande att fundera över möjligheterna framöver. Ja. Låt oss utforska olika karriäralternativ tillsammans. Det låter bra. Vi kan inspirera varandra på vägen. Här är för att upptäcka vad som verkligen gör oss lyckliga i våra karriärer. Lektion 26. Spelregler. I den här situationen, om en spelare begår ett regelbrott, måste de få en straff av domaren. Det är en bra poäng. Domaren tillämpar spelreglerna för att säkerställa rättvisa. Exakt. Utan straff kan spelare inte ta reglerna på allvar. Det håller spelet konkurrenskraftigt och uppmuntrar spelare att spela efter reglerna. Jag uppskattar alltid när domare är konsekventa med sina samtal. Ja, konsekvens är nyckeln för att upprätthålla spelets integritet. Och det hjälper spelare att förstå de gränser de måste följa. Absolut. Tydliga regler ger en trevligare upplevelse för alla. Låt oss snart se en match tillsammans och se hur domarna hanterar spelet. Lektion 27. Förstagångsbesök. Har du besökt någon av dem tidigare? Nej, det blir min första gång. Jag är spänd på att utforska. Det är häftigt. Det är något speciellt med att uppleva nya platser. Jag håller med. Jag kan inte vänta med att se vad de har att erbjuda. Har du letat upp några specifika sevärdheter du vill besöka? Ja. Jag är särskilt intresserad av den lokala kulturen och maten. Det låter fantastiskt. Mat är en så viktig del av varje resa. Definitivt. Jag vill prova alla lokala delikatesser. Låt oss göra en lista över mat som måste testas och platser att besöka tillsammans. Lektion 28. Handväska-shopping. Hej. Jag hörde att du vill köpa en ny handväska. Ja, jag har tittat på några mönster som fångade min uppmärksamhet. Det låter spännande. Vilken stil lutar du åt?
Jag är inte säker än. Jag överväger både tillfälliga och formella alternativ. Det är fantastiskt att ha mångsidighet i en handväska. Exakt. Jag vill ha något som jag kan använda till olika tillfällen. Har du hittat några märken som du gillar särskilt? Jag tittar på ett par designers, men jag är öppen för förslag. Låt oss kolla in några butiker tillsammans och se vad vi kan hitta. Lektion 29. Begäran om sen utcheckning. Excellent. Kan jag begära sen utcheckning för min vistelse? Ja, vi kan ordna det åt dig fram till KL. Det skulle vara perfekt. Det ger mig extra tid att slappna av. Absolut. Det är skönt att ta det långsamt på avresedagen. Jag uppskattar flexibiliteten. Det förhöjer verkligen min upplevelse. Vi försöker alltid tillgodose våra gäster så mycket som möjligt. Det är fantastiskt att höra. Det får mig att känna mig uppskattad som kund. Vi vill att du ska njuta av din vistelse och lämna med underbara minnen. Jag är säker på att jag kommer. Tack för att du är så hjälpsam. Lektion 30. Ekologiska produkter. Föredrar du ekologiska råvaror när du handlar mat? Ja, det är hälsosammare och smakar bättre än konventionella alternativ. Jag håller helt med. Ekologiska frukter och grönsaker har så mycket mer smak. Exakt. Dessutom är det bättre för miljön. Det är en viktig faktor för mig också. Att stödja hållbara metoder är avgörande. Absolut. Jag mår bra av att veta att jag gör hälsosammare val. Låt oss göra en tur till Bondens marknad i helgen. Bra idé. Det kommer att vara trevligt att hämta färska, lokala råvaror. Jag kan inte vänta med att se vad som är i säsong. Lektion 31. Landmärken att se. Finns det några landmärken jag bör hålla utkik efter när jag utforskar? Ja, du passerar ett stort köpcentrum på väg till parken. Det låter som ett bra ställe att stanna för en paus. Definitivt. Det är ett bra ställe för shopping eller för att ta en bit mat. Finns det några historiska platser i närheten också? Ja, det finns ett vackert museum bara några kvarter bort. Jag skulle gärna kolla upp det. Museer är alltid fascinerande. Absolut. De erbjuder en så rik inblick i den lokala kulturen. Låt oss se till att ta med dem i vår resplan. Lektion 32. Kaffefilter. Vi har slut på kaffefilter. Kan du få dem också när du går och handlar? Naturligtvis. Jag ska se till att lägga till dem i listan. Tack. Jag kan inte börja min dag utan mitt kaffe. Jag förstår helt. Kaffe är viktigt för en god morgon. Ja. Det sätter tonen för resten av dagen. Jag tar lite extra ifall vi skulle ta slut igen. Det är en smart idé. Bättre att vara förberedd. Jag ska anteckna det så att jag inte glömmer. Lektion 33. 4H-klubbar i USA.
Visste du att i USA är 4H-klubbar ungdomsorganisationer som uppmuntrar jordbruk och jordbruk? Ja, jag tycker att det är fascinerande hur de engagerar unga människor i dessa aktiviteter. Det är ett bra sätt att lära dem om ansvar och hårt arbete. Absolut. Det hjälper dem också att utveckla värdefulla livskunskaper. Jag älskar att de fokuserar på samhällstjänst också. Ja. Det skapar en känsla av samhörighet och lagarbete. Vi borde utforska mer om 4H-program och deras inverkan. Bra idé. Det skulle vara intressant att se hur de fungerar. Låt oss leta upp några lokala klubbar och se vad de gör. Lektion 34. Extra handdukar och kuddar. Kan du faktiskt också ge en extra handduk och kudde till den extra gästen? Ja, vi kan ordna det åt dig utan problem. Tack. Det är skönt att ha allt förberett för dem. Absolut. Vi vill göra din vistelse så bekväm som möjligt. Jag uppskattar det verkligen. Det visar stor uppmärksamhet på detaljer. Det är vad vi siktar på. Komfort är vår högsta prioritet här. Jag är säker på att min gäst också kommer att uppskatta de extra bekvämligheterna. De kommer att känna sig som hemma med dessa extra detaljer. Tack än en gång för att du är så tillmötesgående. Lektion 35. Kvinnors rösträtt. Att vinna kriget förändrade många människors attityder till kvinnors rättigheter. Ja, folks attityder var allt mer för att kvinnor skulle ha rösträtt. Det är imponerande hur betydande händelser kan förändra samhällssyn. Absolut. Kampen för jämställdhet har djupa rötter i historien. Jag beundrar modet hos dem som kämpade för dessa rättigheter. Ja. Deras beslutsamhet banade väg för framtida generationer. Det är viktigt att komma ihåg och hedra deras bidrag. Definitivt. Att förstå vår historia hjälper oss att uppskatta våra rättigheter idag. Låt oss fortsätta att stödja lika rättigheter för alla. Lektion 36. Sommarminnen. Sommaren var fantastisk, verkligen. Vart tog du vägen och hur var upplevelsen? Jag besökte kusten och tillbringade större delen av mina dagar med att koppla av på stranden och njuta av solen. Det låter härligt. Stranden är en perfekt tillflyktsort, särskilt under de varma sommarmånaderna. Ja, det var fantastiskt att varva ner och njuta av vågornas brus. Det hjälpte mig verkligen att ladda om. Jag kan tänka mig. Testade du några nya aktiviteter när du var där? Absolut. Jag snorklade för första gången och det var som att gå in i en helt ny värld under vattnet. Det måste ha varit otroligt. Att utforska det marina livet kan vara en så fascinerande upplevelse. Ja, och jag njöt också av lokal skaldjur, som var fräsch och utsökt. I slutändan låter det som att du hade den perfekta sommarresan fylld med äventyr och avkoppling.